Halleluja. Ska vi bara fortsätta och vara i bön en liten stund. Tacka Herren för vem han är. Vad han har gjort för dig, Herre. Och är du inte riktigt van vid det här sättet och närmare Gud, så bara vill jag säga det. Vi går in inför Guds ansikte tillsammans. Och du gör det på ditt sätt. På ditt sätt som du brukar göra, så är vi bara en kort liten stund till i bön. Herre Jesus, vi tackar dig. Tackar dig för att du är här just nu, Herre. Tackar dig för att du håller oss i din hand, Herre. Tack för att du är den som skapar världen med ett ord, Herre. Och när vi kom inför dig, så är det inför skapelsens Herre, historiens Herre, den allsmäktige Guden, som vi närmar oss i den här stunden, Herre. Vi tackar dig, Jesus, för att du har gett ditt liv för vår skull, Herre. Tackar dig för att det finns kraft hos dig att få, Herre. Tack, Jesus, för att du vill se till var och en som längtar. Jesus, vi bara prisar dig just nu, Herre. Tack, Jesus, Herre. Tack, Jesus. Varsågod och sitt ner. Jag har fått den stora förmånen att få tala över ämnet bön förändrar. Och när jag satt här och liksom, ni vet, jag vet inte om ni skulle egentligen behöva predika någon gång var och en. När man känner ångesten inför varje, är det jag säger, är det då värt att lyssna på? Men jag tror ändå att det är det, därför att jag går inte ut från mina egna liksom tankar i första hand, utan jag försöker grunda det jag säger i Guds ord, och därför så hoppas jag att det du får höra idag ska vara till hjälp för dig. När jag satt här så kände jag, jag ska utmana. Tror ni på att bön förändrar? Amen. Tror ni på att bön förändrar? Ja, det kanske är så där. Det här, det är talans förmån att kunna liksom hetsa de som lyssnar till och liksom säga saker. Men ibland är det ju så här i våra liv, hörrni, att man har mött saker som gör att man, det är tungt att säga det. Även om jag kanske fullt ut egentligen teoretiskt vet att det stämmer, så kan det just i det som är mitt bönämne kännas som om det kommer ju aldrig ett svar, eller det svaret som kom var inte det jag ville ha. Men jag tror, jag är helt överbevisad om att bön förändrar. Vi har haft som församling 3 veckor av bön och fasta nu. När vi började det här året så predikade jag över att sätta Gud först. Sök först Guds rike. Jag tror att det är en Guds tanke och Guds plan för varje kristen. Att som första sak i ditt liv sätta Gud först. Söka Gud först för det som är ditt liv och för det som är din tillvaro. Därför att jag tror att när vi söker Gud först, så har han möjlighet att ta hand om det som kommer efter. Men om vi gör allting själva först och sen söker Gud, så är det svårt för Gud att liksom vara här borta och greja redan innan det som... Så jag tänker att sätta Gud först handlar om att prioritera i sitt liv. Bön förändrar. Varför samlas vi och ber och fastar? Vi tror att bön är Guds vilja. Vi tror att bönen skapar, alltså det här är, jag gillar ju bilden, ni får stå ut med det. Men jag gillar bilden, jag tänker så här att bönen är den landningsbana som jag gör i mitt inre för att Guds närhet, Guds bönesvar, Guds handlande ska kunna landa i mitt liv. Jag bereder plats för att Gud ska kunna verka utifrån mina böner. Jag tror att det skapar också en förutsättning för att vi ska bli ledda.
Jag tror att bönen förändrar förhållanden. Att det är en kraftresurs i mitt liv. Och att det också gör att i bönen, om jag verkligen är ärlig i min bön, så skapar det förutsättningar faktiskt för att, eller förutsättningar och villighet att ändra mitt eget liv utifrån det som den helige ande talar in i mig. Jesus är ju vår förebild när det gäller vår tro. När Jesus, Guds son, kom till oss för att visa vem Gud är och vandrade här på jorden, så läser vi om honom att han ofta drog sig undan för att be. När Jesus skulle börja sin tjänst, ni vet, han föddes i Betlehem och sen var han några år i Egypten och så kom de tillbaka till Nasaret. Och där står det ju faktiskt inte så mycket om vad Jesus gjorde eller lärde eller hade för någonting. Fram tills han nästan var 30 år någonstans där. När Jesus då ska stiga in i sin tjänst så går han till sin släkting Johannes döparen och säger: du måste döpa mig i Jordan. Ja, men vad ska jag döpas för? Nej, men, eller rättare sagt, vad ska jag döpa dig för? Jag behöver bli döpt utav dig. Nej, men säger Jesus, nu gör vi det därför att det är så vi uppfyller all rättfärdighet. Och i samma stund som han stiger upp så blir han förd utav anden ut i öknen i 40 dagar. Du som vill ha ett lite spännande egen bibelstudie med de här nya bibelapparna, så är det ju jätteenkelt att ha egna bibelstudier. Sök på 40 dagar så ska ni få ett spännande bibelstudie i de sammanhang som du kan läsa om 40 dagar i Bibeln. Det återkommande nämligen ganska ofta. Inte minst Mose, som är en av förebilderna för Jesus, var inför Gud i 40 dagar och 40 nätter. Om Jesus står det att i den tiden, vi kan läsa det i Matteus 4 och du kan läsa det i Markus också, men vi läser i Matteus 4 och de första verserna. Sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att frestas av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Det står ju faktiskt inte här att Jesus bad. Jag skulle vara väldigt förvånad om han inte gjorde det. Varför skulle han annars ut och fasta i 40 dagar i öknen? Jo, därför att han skulle lyssna in det som var Guds tanke, Guds vilja över hans fortsatta gärning. Jag tror att det är goda skäl till att tro att Jesus både fastade och bad. Vi ser att han gång på gång har behovet att dra sig undan. Guds son har behovet att dra sig undan för att vara tillsammans med sin far. Lukas evangeliet säger 6:12. Vid den tiden gick Jesus upp på berget för att be. Och han var hela natten i bön till Gud. Markus 6 säger också i 46:e. Och när han hade tagit farväl av den gick han upp på berget för att be. Vi förstår utav evangelierna att bönen är en kraftkälla för var och en som tror. Jesus visar med sitt liv att till och med han, som vi tycker hade allting på liksom i sina händer på något vis, han sökte Gud. Och när man talar med Jesus och sa liksom, vad har du fått dina ord ifrån och dina gärningar ifrån, så säger Jesus själv: jag gör ingenting annat än det jag ser Fadern göra. Det jag har fått instruktion utav Fadern att göra i mitt liv, det är det jag gör. Vi kan också läsa att det är i det sammanhanget när Jesus och hans lärjungar hade varit på uppenbarelseberget, sett Elia och Mose. Jesus förvandlas inför deras ögon och så är han på väg ner och liksom möter människorna. Och i det sammanhanget i Markus så har de andra som lärjungarna som inte varit med
försökt att hjälpa en pappa vars pojke enligt bibelordet var besatt, hade en ande som kastade honom i elden och kastade honom i vattnet och försökte liksom ta hans liv. Och i det fallet så hade man misslyckats. Man hade ju drivit ut onda andar i Jesu namn innan. Man hade liksom proklamerat, bett för sjuka och de hade blivit helade. Men i det fallet så lyckades de inte. Så Markus 9 så står det så här. När lärjungarna undrade, varför kunde vi inte bryta den här onda makten över den här pojken? Och sen han svarade, den sorten kan bara drivas ut med bön. Och i några senare manuskript så står det bön och fasta. Det vill säga, det finns någonting i vår relation med Gud som gör att det som inte vi kan bara med vår mun liksom proklamera förändras när vi går i bön inför Gud. Har du tänkt på det? När du knäpper dina händer så är det inte första hand bara för att du ska utföra en from handling. När du knäpper dina händer så kopplar du med himmelens Gud. Ja, du kanske inte knäpper dem, du kanske höjer dem. Igår sa jag till att människor här att de skulle sänka axlarna och höja händerna. Det blev lite konstigt. Men när du går i bön så kopplar du med livets Herre. Det är därför jag tror bön förändrar. Det finns kraft i att spendera tid och gemenskap med Gud. Bön förändrar ju. Vad är det bönen som är så speciellt? Som vi konstaterade så drog sig Jesus undan för att be. Vad gör du när du ber? Konstpaus. För att du ska få tid att tänka lite. Det är inte bara en stund av att önska och begära. Jag har varit rätt så självkritisk under en period. Prövat mitt hjärta, prövat mina uppsåt, mina tankar, mina motiv. Och jag märker själv när jag funderar på hur jag ber att mycket handlar om att jag önskar någonting av Gud. Jag kommer till honom och sa, ja men Gud vet detta. Nu är det här problemet igen. Nu är det den här utmaningen jag står inför. Åh, jag skulle vilja detta. Åh, jag skulle vilja se detta. Är det fel? Nej, absolut inte. Jag tror inte det. Bibeln talar faktiskt om att vi får göra det här. Det är en del av bönelivet. Filipperbrevet 4, 6 och 7, jag har citerat det många gånger, så står det så här, bekymra er inte för något utan låt Gud få veta alla era önskningar. Till och med önskningar får vi säga till Gud, va? Hur då? Genom bön och åkallan med tacksägelse. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Men om det är det enda vi gör när vi ber, så talar det om att vi ser på Gud som en önskebrunn. Vi kastar in några kronor böner för att hoppas att det av ödets liksom diffusa makter ska skapa några förutsättningar för att det ska bli ett bönesvar. När du och jag ber, så talar Bibeln mycket om att vi går in i en gemenskap med honom. När jag växte upp så sa mina både ungdomsledare och andra som undervisar oss att bön är en dialog, Ola. Ja, men jag tyckte att det mesta jag gjorde var monolog. Men tänk att det finns en möjlighet för dig och mig att faktiskt bara kunna sitta inför Herren. Har ni mött någon sån här människa som har varit riktigt intressant?
Det händer ju så här, inte allt för sällan när man bara möter en människa. Och när man väl sitter där så bara känner man att jag har inga behov av att ställa frågor, jag vill bara lyssna. Tänk om den fascinationen kunde inta oss lite när vi kommer inför Gud. Men det är ju lite svårt. Vi ser, jag har ingen direkt framför mig. Jag har svårt att sätta tankarna. Är ni lite som jag så har ni ett liksom, fokus av koncentration som är ungefär så här stort. Liksom. Det kräver väldigt lång tid för mig att liksom, sätta mig och landa. Jag har haft några gånger så här när jag har åkt iväg helt själv och bara satt mig någonstans och börjat med att lyssna på lovsång och läst något ord i Bibeln och så bara är inför Herren och säger. Och när tankarna kommer så har jag hämtat ett anteckningsblock och så har jag skrivit ner det jag har fått för att bli av med det, för att sen kunna lyssna. Herre, vad vill du säga? Vad vill du säga? Vår relation till Gud är märklig i många stycken utifrån vår tids värderingar och vår tids starka strömningar. För att bönen är att ära Gud i sin grund. Jag tror att det är speciellt i Sverige som är så extremt när det gäller individualism och när det gäller även vår förväntan på samhälle och på stat. Att liksom någon annan ska göra någonting. Och någon annan, ja men, och varför ska jag ära någon annan? Den enda platsen vi kan se riktigt så här ära, det är ju på fotbollsarena eller idrottsarena. När laget vinner och hela hejaklacken står bara wow, wow, wow. Man har inte gjort någonting men vi vann. Gud han förväntar sig att du och jag ger honom den ära som han är värd. En helig Gud, världens skapare, allvetande, allestädes närvarande, evig i sin natur. Vi har svårt att se detta med att ära Gud, tillbe honom enbart för den han är i vårt land. Och jag går till mig själv först, jag pekar inte utan jag går till mig själv först. När Jesu lärjungar ber Jesus honom, Johannes lärde sina lärjungar att be, kan inte du lära oss att be? Så säger Jesus i det sammanhanget, Matteus 6, du kan läsa hela versen, du kan det säkert utan till, men den lite nya översättningen blir så här, så ska ni be, vår far i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden som i himlen. Hela inledningen i den sammanhanget handlar om att sätta honom högst. Att sätta honom på den platsen som är hans. Om du läser Gamla testamentet så vet du att avgudadyrkan är liksom det värsta du kan komma. Det är liksom första budet, ni ska inga andra gudar ha jämte mig liksom. Egentligen om du går på den judiska sättet och se de 10 Guds bud så är första, jag är Herren din Gud som har fört dig ut ifrån Egypten. Jag är den som befriar. Det är första. Ni ska inga andra gud ha jämt mig. Så när Jesus lär sina lärjungar be så säger han, fokusera på vem han är. Låt ditt namn bli helgat. Ärat, upphöjt, erkänt. Det inom min relation med Gud handlar om att erkänna för oss själva och för Gud att han är vårt fäste, vår trygghet. Han är, säger Bibeln, en Gud som inte tillåter någon annan att ta sin plats. Han är en nitälskande Gud. Man brukade skoja på 80-talet när punkarna kom och de hade nitar överallt. Så sa man att Gud älskar punkarna jättemycket för han är nitälskande Gud.
Han älskar nitar, om ni inte förstår den. Dum, ja. Men nitälskande, det handlar om att Gud är nitisk i sin kärlek till dig och mig. Han har en iver att älska dig och mig. Han har en frenesi i sin relation med dig och mig. Och han vill ha det utav dig och mig tillbaka. Det till och med står så här. Det är kanske ännu. Alltså Gud vill ju ha din och min tillbedjan. Det kan kännas udda i en tid av självupptagenhet och fokus på oss själva. Men Guds omsorg, hans favör, välbehag, goda vilja och nåd över våra liv är kopplat till vår längtan till honom. Guds kärlek är till och med så djup att han har en hetta, en brinnande hetta i sin relation till dig och mig. Det ordet som jag ska säga nu om Gud, det är liksom, vi skulle kanske bara ladda det med negativitet, men det står så här att han är svartsjuk i sin kärlek till dig och mig. Svartsjuk tänker vi ju oftast är liksom något destruktivt. Men det talar om den energi, den kraft som Gud älskar dig och mig med. Och som han vill se besvarad i våra liv. Det är en beskrivning av hans kärlek i allt som allt till oss. Han vill ha en trogen relation med dig och mig. Därför är han svartsjuk i sin kärlek till dig och mig. Om du är som jag så frestas vi många gånger att sätta annat före Gud i våra liv. Gång på gång frestas vi att sätta annat. Och det är en avgud enligt Bibeln. Allt som tar Guds plats är en avgud. Jesus är vår brudgum, säger Bibeln. Och han vill ha en trogen brud. Han vill ha en församling som håller honom högt och den relationen med honom högt. Bönen är församlingens största och bästa tillgång, skulle jag vilja säga. Varför säger annars Jesus gång på gång att vi ska be? Hörrni, nu ska ni få höra tre berättelser. Jag ber Thomas och Christian och Frida komma fram till mig. Förändra verkligen bönen. Gör bönen någon skillnad. Är det värt överhuvudtaget att be? Vad säger du, Thomas? Jo, men det är det. En gång för, det var i september. Jag har inte datumet här. Det var september 19, tror jag. Så blev jag påkörd. Jag var i en korsning som jag påkörd av en lastbil bakifrån. Och jag kände att det, ni vet när det är så där konstig känsla i nacken. Och sen kunde jag inte liksom slappna av, utan jag var tvungen att spänna så här för att jag kunde inte hålla huvudet uppe. Så då gick jag till sjukan, fick jag gå på röntgen. Och när vi kom på röntgen så var det en läkare som undersökte mig där, och så skulle han undersöka reaktionen eller sån där reflexen. Och jag, han knackade till och jag for runt, så jag tänkte, hjälp, vilken bra reflex jag har. Men det var inte bra, för det visade att det var en nervpåverkan någonstans. Så de rodde en röntgen och då står det här, fraktur på kota står det. Fraktur på halskota står det. Så att jag fick en nackkrage. Och sen så fick jag gå därifrån, så då har jag nackkrage i 6 veckor. Sen på söndagen så gick jag på gudstjänst som jag brukar. Och där så var det min pastorskollega där, Göran. Och Göran är alltså ingen, det är ingen sån där, vad ska man säga, karismatiker så där överdrivet, utan han är mer en ganska så sansad och logisk person. Men han sa, men Jönsson, kan vi inte få be för dig, sa han. Ja, men visst, så det får vi göra. Så jag gick fram och så
Och så bad de för mig och jag hade väl ingen jättetro på det där. Men eller ja, så ni vet, man går framför förbön och så tänker man, ja Gud, om du vill göra ett under så gör det. Käre Gud, jag hemskt gärna att jag tar emot det. Och sen skulle jag tillbaka sen till sjukan och så skulle jag göra en magnetröntgen. Och det var liksom dagen efter. Och när jag kommer till den läkaren där så gör han en sån där reflexundersökning. Och då är det inget alls konstigt, utan då är jag ju jättebra. Och så gör de en magnetröntgen och så står det här hals, således en MR-halsrygg som är utan anmärkning. Så att då hade jag ju inget. Nej, och jag har lite svårt det där, så ska jag ta mig nackkragen nu då? Så. Ja, så, det ska du göra. Sen gick jag till en sjukgymnast för det skulle jag göra. Och då skriver han så här, patienten helt symptomfri, har spelat golf och löpt en runda på 5 kilometer igår utan smärta eller obehag. Så är det. Jag blev bara, ja, helad. Och jag har det på, det är 1177 som jag läser ifrån. Christian, välkommen. Ja, bön handlar det om. Jag ska berätta 2 bönesvar från Gud. Den första bönen som vi i min familj, jag och min fru, har bett många år för att vår yngste son ska komma till Gud. Ja. Och häromdagen så pratade min fru med honom. Och så pratade jag med honom. Och då berättade han för mig att han har börjat att läsa Bibeln. Ja. Så vi blev jätteglada, jag och min fru, så vi grät faktiskt. För att Gud har hört våra böner och det var ett svar på det. Och så fortsätter vi att be för att han ska komma hit i framtiden med sin familj och sina barn. Det var det första. Och sen det andra var det förra året. När jag kom in till en tisdag kände jag för att komma hit och be för just den här sonen och hans barn. De var i Grekland och jag fick höra att de var väldigt sjuka barna. Jag tror att de har fått covid och allt det där. Så jag kom till församlingen just den tisdag och bad att be för dem. Så mina syskon som var där, vi bad för dem. Och sen gick jag ju hem efter bönestunden då. Dagen efter på morgonen. Efter 3-4 dagar där de hade varit väldigt sjuka och hängiga. Inte glada att vilja äta. Så fick jag ett samtal från min son där jag fick höra att de hade vaknat på morgonen. Väldigt glada, väldigt pigga och skrattande. Så tackar jag Gud för de bönesvaren. Så Gud svarar på våra böner. Ibland tar det lång tid, men ibland så är han snabb och svarar. Amen. Ja, Gud svarar på många sorters böner. För oss handlar det om att jag för snart ett år sedan när jag var på väg hem från Sälen tillsammans med familjen fick väldigt klart och tydligt i huvudet att ni ska flytta. Och nu i efterhand är jag väldigt tacksam att det inte följdes av att ni ska flytta till Peru, utan det var ni ska flytta till stan. Och det kan ju tyckas från Skällinge ute på landet, hus till stan, att det inte är så stort och omvälvande. Men för mig var det, den tanken hade överhuvudtaget inte slagit mig. Jag sa ingenting där och då. På söndagen så kände jag när jag vaknade så, ja men är detta kvar nu? Ja men det var det. Och jag tänkte, ja det får väl marinera. Så jag började be över att Gud, du får liksom plantera mer i mig och visa vad jag ska göra. På måndag när jag kom hem från jobbet så satt jag lite i soffan och scrollade i sociala medier och det dök upp en lägenhet. Ett nybygge, Träslövs trädgårdsstad. Alla lägenheterna var sålda men detta var ett återköp. Ja, tänkte jag, så jag skickade in vid intresse till mäklaren, så det gjorde jag. En kvart senare ringer han upp och han sa, det är ganska många som har ringt nu, så att, men ni var först. Kan ni komma på visning på fredag? Då kände jag att det var läge att berätta för Göran. Så jag skrev ett sms. Vi behöver prata när du kommer hem. Göran hade säkert 100 tankar om vad det var. Men när han kom hem så sa jag, det bara är så att vi ska flytta till stan. Jaha, sa han, då gör vi det. Alltså jag känner att jag har fått detta av Gud och att vi ska göra det. På fredagen då fick jag ju berätta för övriga familjemedlemmar att vi ska flytta till stan. Det var inga som var glada över detta. Och jag ska bara tillägga att vårt hus har på något sätt varit för oss...
det som blev vår fasta grund i tillvaron. Vi kom från en stormig tid och hade bott där i 15 år. Älskar vårt hus. Hade byggt upp det och är så välsignat med alla möten vi har haft där och allt som har skett där. Så det var verkligen på riktigt jättejobbigt. Vår dotter då, Stina, hon var i Asien, så henne fick jag ta på FaceTime och säga, hör du, vi ska flytta. Hon grät och var helt förstörd. På fredagen åker vi i alla fall och tittar på den här lägenheten som inte är en lägenhet, utan det är betongväggar och plast. För längre hade de inte kommit. De två som ska bo med oss, Maja och Ellen, var inte jätteövertygade. Men vi bad, och jag har bett varje dag till Gud att ge mig vägledning att vägleda min familj rätt. Är detta din vilja, så låt den ske. På måndag lämnar vi besked. Då hade det gått en vecka, alltså. Vi tar lägenheten. Och sen var det igång med försäljning och ni vet allting. Och samtidigt så händer det ganska mycket på bostadsmarknaden i Sverige. Det var många som höjde på ögonbrynet. Och ska ni sälja nu? Ja, Gud har sagt det. Och det går ganska bra till en början. Typ 20-25 000 visningar på Facebook och allting. Och vi hade 10 visningar totalt. Men det händer ingenting. Och så går sommaren och vi har visningar. Och jag börjar känna att man börjar ifrågasätta sig själv. Liksom, har det varit mina tankar? Är det jag som har omedvetet planterat någonting i mig själv? Och att Gud, du måste visa mig att detta är det vi ska göra. I alla fall, många visningar hit och dit. Och vi bad och vi bad och vi bad alla andra att be också. Och sen är det så här att när man har bokat en lägenhet, för det är det man gör först, så är det en deadline. Och deadline var onsdagen den 4 oktober. Då var vi tvungna att skriva på och köpa kontraktet för vår lägenhet. Då hade vi gjort paus på försäljningen, för vi var ganska trötta, både vi och mäklaren, kan jag säga. Och sen så var det en visning. Det var 3 stycken. Och mäklaren ringer på tisdag kväll och säger att nu har vi 3 stycken intressenter här. Det kommer gå hur bra som helst. Ja, ringer han på onsdag morgon. Och då är jag ganska knäckt. Jag gråter och jag säger till Göran att det här går inte. Vi får stoppa allting. Vi hade förlorat en handpenning. Men så det är jag som har blivit ledd i detta och inte av Gud. Mäklaren ringer på morgonen och säger, ja, det är faktiskt så att de andra två har dragits ur och det är bara en kvar. Men de är beredda att lägga ett bud. Dagen innan hade Göran jag sagt att någonstans så kände jag bara att jag vet inte om man kan göra så, sa jag till Göran, men vi måste ställa ett ultimatum till Gud för att jag ska vara säker. Vi vill ha det här priset, utgångspriset på huset. Mäklaren ringer upp då onsdag morgon. Vi ska skriva kontrakt vid lunch på lägenheten. Och så säger han att ja, de har ett bud. Ja, ett par. Och det var 100 000 under. Och då säger jag att nej, vi vill ha utgångspriset. Ja, så han, men det finns ju inga andra budgivare. Det är ganska tufft för en budgivare att gå upp 100 000. Ja, men det är det som gäller. För jag tänkte, du vet inte vad det handlar om. Det handlar om Gud och mig. Liksom, så att det är detta. Vi lägger på. Han ringer upp 5 minuter senare och säger att de tog budet. Jag åker hem till Göran. Vi skriver på kontraktet för lägenheten. Och det är också så att de vill flytta in i januari. Vi får lägenheten i slutet av februari. Vi har ingenstans att bo, men jag säger bara vi löser det. Och det gjorde Gud. För på kvällen så hade vi samma dag ett boende som vi flyttade in i samma dag som vi lämnade över huset. Och det var på dagen 16 år som vi klev ut ur huset, som vi klev in i huset. Och jag vet fortfarande inte vad det är Gud har planerat, men jag känner mig så ledd av Gud, och att vi skulle flytta in till stan, ja, det får tiden utvisa, men Gud hör bön. Amen. Ytterligare ett som jag har fått inskickat. Mina bönesvar är att jag har fått uppleva en fördjupad tro och tillit till Gud. Han svarade på bön om ett nytt boende. Även bönesvar när det gäller mina icke-kristna vänner. Får ta givande samtal och jag kan dela med mig om min tro på ett naturligt sätt. Precis vad jag har bett om i många år. Gör alla era önskningar kunniga. Men svaret är ibland faktiskt inte bara jag. Ibland är det som Frida fick känna här. Vänta. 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 Ja, men kom igen nu, Gud. Jag brukar säga så här. Gud kommer inte för sent. Men han kommer sannoliken inte för tidigt heller.
Ibland är det vandringen fram där som skapar tron i mitt liv när det händer. Ibland säger Gud nej. Vi kan ha så jättesvårt att förstå varför. Romarbrevet 8:28 säger så här. Vi vet att allt samverkar till bästa för de som älskar Gud. Som är kallade efter hans beslut. Ibland är ett nej. Vi sa det i böneveckan här i veckan på ett av kvällssamlingarna. Hur många är tacksamma för att Gud inte har sagt ja hela tiden när vi har bett honom om saker? Det finns mer än en sak som jag har bett om. Som jag tackar Gud för att han inte svarar ja på. Men allting samverkar till det bästa. Det är inte alltid som jag orkar se det när livet är som tuffast. Men bibelordet säger att allting vävs ihop till en helhet som är det bästa för dig och mig. Du vet, när svårigheter och utmaningar kommer så kan det vara till vårt bästa, eller det är till vårt bästa enligt bibelordet. Svårt att fatta. När favören är där och man känner att ja, men det rullar på här. Det är nedförsbacke, solen i nacken, medvind och livet flyter på, då är det lätt att känna att allting samverkar till det bästa. Det kan kännas fabricerat om du går igenom en tuff period nu. Lite så här hurtig självhjälps liksom resonemang att allting blir bara bra. Allting blir bara bra. Kanske att inte allting är 100-procentigt utifrån det som är vad vi tycker. Men någonstans så tror jag ändå i min enfald att det samverkar till det bästa. Och det är det handlar om, att våga tro att bön förändrar. Gud, jag lägger mitt liv i dina händer. Jag har inte allt på papper. Jag har inte allt underskrivet. Men jag lägger mitt liv i dina händer i alla fall. Just nu är det tufft, Herre. Hjälp mig att tro, Herre. Hjälp mig att tro att det är det bästa som ligger framför ändå. Att det samverkar till det bästa för mitt liv. Och fyll med mig med den tryggheten som gör att det, även om det mänskligt sett ser svårt ut, så har du alltid en väg ut. Romarbrevet 8:37 säger, men i allt detta, för då har han tagit exempel på allt vad som kan hända dig och mig. Det är fortsättningen på det här, att allting samverkar till det bästa. Så säger han, men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. Det är där du har din trygghet. En amerikansk eller en engelsk översättning säger att we are more than conquerors. Vi är mer än övervinnare, vi är mer än segrare, vi är mer än de som har övervunnit. Men vet du vad? En av de viktigaste bönerna som du kan be och som verkligen förändrar ditt liv, det är den dagen du knäpper dina händer och säger, Jesus, ta hand om mig. Förlåt mig mina synder. Gör mig till ett barn till dig. Låt mig få del av det som är livet i dig. Det är den, jag skulle vilja säga, det är den viktigaste bönen. Och det är den bönen jag har sett mest resultat i människors liv. När människor som har varit på väg att gå förlorad i sig själv och i allt möjligt annat runt omkring sig, böjer sina knän eller knäpper sina händer eller kommer in för Gud och säger, Gud, Jesus, jag vill bara överlämna mitt liv till dig. Fräls mig. Du vet, den bönen förändrar hela den riktning som du har i ditt liv. Det går ifrån
en väg mot död och förintelse. Till en väg med evigt liv och med kraft. Den viktigaste bönen du kan be, den bönen som kommer förändra mest i ditt liv, det är när du knäpper dina händer och ber Jesus komma in i ditt hjärta. Vi kan fascineras över helanden, vi kan fascineras över ingripanden i våra liv. Vi kan fascineras över det som är vårt mänskliga här och nu. Men du vet, det största undret som kan ske, det är att du blir född på nytt. Vi ska gå in i en stund av lovsång igen här. Och vi ska, här nere på min vänstra sida så kommer du att få förbön om du, vad du än har kommit med. Filipperbrevet säger, gör alla era önskningar kunniga. Bara för att jag har sagt en del saker idag innebär inte att du inte kan komma med det som ligger överst på ditt hjärta idag. Kanske du behöver ett helande i ditt liv. Kanske behöver bli hel i själen. Kanske är det någon relation som du inte kan påverka, men som du bara säger, Gud, ta hand om detta. Kanske är det att du behöver möta Jesus för första gången eller igen. Och bekänna dina synder och säga, Jesus, jag behöver dig. Så jag skulle bara vilja välkomna dig in i en förbönstund nu. Och så försöker vi att ta en stund där vi ber tillsammans, där vi lovsjunger Herren. Bön förändrar. Med hela bibelordet i min hand så kan jag säga, bön förändrar. Vill du ha ett fantastiskt bibelstudie också om att allting samverkar till det bästa, så ska du läsa om Josef i Gamla testamentet. Allting samverkar till det bästa för den som älskar honom. Jesus, Herre, tack för ditt eget ord. Tack för vittnesbörd som vi har hört, Herre. Om vad du har gjort och vad du gör i våra liv, Herre. Tack för att vi får stämma upp en lovsång till dig idag, Herre. För ditt goda, för ditt underbara verk i våra liv, Herre. Men först och främst vill vi tacka dig för att du har berättat oss din frälsning, Herre. Har berättat oss ett liv, Herre, tillsammans med Far i himmelen. Genom dig Jesus Kristus och genom det du gjorde på korset, Herre. Tack för att vi får vara hos dig och i dig, Herre. Genom dig, Herre. Och din ande fyller oss idag, Herre. Tack för att du vill komma och göra under våra liv idag, Herre. I Jesu namn.